Under onsdagen och torsdagen anordnades innovationsdagar på Södertörn, ett initiativ av IT-media- och designprogrammet på högskolan. Då stod bland annat utställning av interaktiva studentprojekt, panelsamtal och presentationer på agendan. SU Innovation kände att vi har så många spännande utvecklings- och innovationsprojekt som pågår i verksamheten, och vi vill för första gången då lite med innovationsperspektiv testa, prototypa, vad skulle innovationsdagar vara på Södertörns högskola. Vi vill att studenter ska möta forskningen och att forskare och lärare ska möta studenter. Så att därför är vi väldigt måna om att när vi presenterar våra perspektiv på innovation och hållbarhet, att vi både ser studenternas resultat, projekt och drivkrafter och låter dem möta lärare och forskares forskning och utvecklingsprojekt. Jag tycker att det är jättebra. Det är kul att se och höra om andra. Jag antar att de som pratar nu är i branschen, och sen så är det kul att se vad andra skapar och kan liksom komma fram till det, vad man ska säga. Det är inspirerande liksom för oss. Vi är bara med och ställer ut lite och så, och ja, har lite samtal med de som kommer kolla det. Ja, det var kul. Mm. Innovation i sig är kanske inte så mycket innehåll, men när man kombinerar det med andra saker, andra delar som hållbar innovation eller social innovation, då kommer vi någonstans. För då inkluderar det människor eller andra varelser. Och, ja, det tänker jag. Det kändes som att efter två ganska långa dagar av workshoppande prestationer, att det här samtalet inte ville ta slut, utan att det här kommer att fortsätta i olika former framöver.